En ny fin dag. Fuck. Okej, hej på er. Hoppas att allt är så bra med er idag. Trevligt. Så idag är det faktiskt... Det är tisdag. Och jag tänkte vi kör en till vlogg idag. Det var ett tag sedan jag vloggade. Jag vloggade i... fredags. Och idag är tisdag. Oj, vad hände? Nej, men jag var lite... Jag var såhär... The usual me. I was like laying in bed all time and crying kind of. Men jag har liksom ingen lust eller någonting. Så liksom, när jag inte har lust, då ska jag inte göra någonting, för då går det inte bra. Men idag hade jag faktiskt inte heller någon lust. Men ja, fuck it all. Nej, men vi kör en vlogg idag, för att jag vill typ, jag sa typ att vi kör så här vloggar, såhär, vad säger man, flyttvloggar. Men jag orkar inte, så att jag måste typ göra en vlogg för att säga att jag inte orkar. Så att idag ska jag åka och han jag kom på det. Varför ska jag alltid stå och berätta allting jag ska göra under en dag? Jag suger så jävla mycket på vlogga. Alltså det är vlogga. Därför typ gör jag inte, jag fucking suger. Men alltså ni får vara med mig, jag får fucking klicka bort er. Ja, okej. Men jag och min syster ska jättesnart åka och handla mat till mitt hus. Jag kan visa den mat jag har ett moment. Så enda maten där är mjölk som är slut. Jag har en gurka. Och typ, alltså ingen här, bara lite såhär bullshit. Och sen har jag bröd där. Men så ska liksom handla mat, så jag, för det är som allting jag ska äta, som jag säger, om jag ska äta frukost så är det såhär, fan jag måste gå upp i huset och äta, för jag har liksom ingen frukost här. Jag har chokladfrukost och mjölk i slutet. Men så ska jag åka och handla. Sen ska jag iväg på en sak ikväll, vilket jag är såhär skitorolig för, För att jag vaknade typ klockan 9 idag, och jag ska dit typ klockan 6. Och jag vet inte fan hur länge det är, några timmar kanske. Jag fattar nu hur länge jag måste vakna. Jag brukar vara vaken typ såhär 7 timmar innan jag såhär somna till igen. Så jag är såhär skitorolig för att jag kommer såhär somna typ innan jag ska dit och så missar jag. Fuck. Det var som en gång när jag skulle på en fest, eller fan något såhär kalas. Ish. Och sen somnade jag innan. Och hon bara, vad fan tog du vägen? Jag bara, oj förlåt, jag somnade. Men jag tänkte att vi ska alltså bara visa dig lite hur långt jag har kommit. Innan det tänkte jag bara visa upp 4 stycken plagg. Och nu tycker alla att jag är så jävla jobbig. Men det är för det första billiga plagg som typ Wish. Det är exakt samma sida som typ i förra mina år. Från Roombi. Detta är första tröjan. Med så här snörning här. Och sen så här, vad fan är det, kamouflage. Men den där jag inte gillar, den här jävla knytningen här. Det är liksom massa band som jag knyter ihop till typ så här rosett. Jag ska att de liksom inte existerar det, men nu gör de det, så att vad fan då. Okej, nästa tröja är den här. Och ja, I know, it's upside down, but something happened there. Alltså man tänker inte på, alltså man... Den är upp och ner, men alltså man tänker inte på att det är liksom det där trycket som alla känner igen typ. Jag hade på mig den här på Tubicon. Det var grymt jobbigt. Yay. Okej, alltså nästa tröja. This is so me. Ser ni fucking vad det står? In memory of when I cared. That is, oh my god. Det är alltså kvaliteten på den här. Jag skulle inte säga att det är typ såhär världens bästa. Alltså det är inte Wish-kvalitet, men det är liksom ändå inte typ det bästa. Men... ah, ja. Nästa tröja som är en av mina favoriter. Så här. Det är så här resårband här typ. Fan heter det. Så man kan liksom spänna åt den så den sitter så här tight här, så liksom inte åker upp och sånt. Och alla plaggen finns som, jag tror det var någonting plagg som kanske var slut, och jag vet inte fan vad som är med det. Men jag länkar alla plaggen i beskrivningen om jag hittar dem. Det är såhär, jag har liksom massa typ såhär påsar och kartonger med liksom saker som ska liksom in i lådor och sånt. Och jag har såhär fett svårt för det där, för jag har såhär OCD, det är såhär, det måste vara såhär perfekt, och så får det inte, det får inte det såhär. Det är därför jag har fett svårt att vlogga när jag gör, för jag får såhär utbrott hela tiden. Jag började typ såhär i förrgår, men sen har jag inte orkat fortsätta, för jag får såhär, jag får fucking AIDS på det. Men soffan kom, den jag sa skulle komma, för fan vilken vlogg det var, men vi köpte en soffa och den kom i går förrgår. Och den ser ut såhär, den är så jävla, alltså fin. Såhär skinn, inte äkta antar jag, men ja. Och det är även en alltså bäddsoffa. Men man liksom tar ut den här och så lägger man ut den och så lägger man, så blir det som en säng. Men jag och min syster var på Dollarstore igår, by the way, jag kissade i en skål i natt. Men såhär, jag och min syster, jag har sovit här 2 nätter nu med min syster, och igår så liksom jag blev kissnödig, jag orkade liksom inte gå upp till huset, så jag kissade i en skål. Den där skålen, fast nu är det inte kiss i den, det är vatten, men, eller blandat med, jag vet inte fan. Okej, frågetecken. Här har jag i alla fall hängt upp kläder, jag vet inte fan om jag filmat det än, men jag har hängt massa kläder här, för här kommer bara min garderob. Så kommer jag sätta på ett, eller så skinka för här. Och sen där är massa bullshit som ska bort. Och jag har satt upp en spegel där. Alltså det här med att jag kommer bo själv, alltså det kommer vara så jävla stökigt här, eller hur? Ja just det, det är det här bordet. Det är inte filmat heller, men stolar och bord som man kan liksom fälla ner mot väggen. Men jag tänker att vi kan gå upp lite på loftet, för att här höll jag på och fixar i ordning lite, för det här. På loftet är det enda stället jag har en låda än så länge.
Japp. Där sover jag och min syster och här lite bullshit. Alltså visst är det så mysigt. Det är så jävla mysigt. Jag liksom, jag dör. Här sitter jag och sminkar mig med lite ljus från fönstret. Bra där. Där är bara en madrass. Sen kommer det komma en hel säng också. Men här är i alla fall vi monterat en låda. Alltså det är så, jag vet inte fan var man ska börja. Det är liksom så jävla svårt. Och sen måste jag ladda min kamera också för den har typ såhär 1%. Men jag säger, jag laddar min kamera. Så att vi åker och handlar. Och sen när vi kommer tillbaka fixar jag mitt hus mer. Tacos, vi måste köpa allting till tacos. Vi kan göra tacos, eller jag kan göra tacos någon gång. Ta en sån. Och så någon glass också. Do you wanna see a little bit fast what I bought? Bought, det kanske inte är så jävla intressant, men om ni typ, jag vet inte, ni kanske flyttar hemifrån någonting. Det kan vara kul. Jag köpte lasagne, Karins lasagne här är så jävla god. Köttbullar, den här glassen är min nya favorit. En stor mjölk, lite juice, och det är det jag typ lever för, alltså ni måste adda mig på Snapchat, because you see my life there. Päron mer, det är så jävla päronfestigt, whatever. Oh my god, det är så jävla gott. Och detta gick på 153,95 kronor. Ja. Yeah. Och så kom någon jävla bara, nej, man ska inte ha mjölken där, för det inte kallas där. Man bara, fucking håll käft. Jag var fel. Så. Så. Oj, fuck. Fuck it all. Okej, okay, just nu har jag en liten Alva här. Hon är min glädjespridare. Men just nu så flyttar fan med klockan 3:30 tror jag. Och jag ska gå till skogen med Nocco för att han behöver sin dagliga promenad. Fanny borde kolla så han måste röra på så mycket. Det är jag bra på. Så vi ska åka dit. Jag och mamma. Vi åker bil dit för att det är skit långt dit. Så det ska vi göra, och efter det så ska jag ta tag i mitt hus. För att, pff, fan jag skjuter upp det hela tiden. Men jag måste börja göra i ordning. Fan. Just nu klockan är ungefär 24. Och jag ska åka om mindre än en timme. Och jag är skitstressad, jag vet inte. Jag hade velat fixa så att jag kunde vlogga den. När jag fixar saker, för jag pallar inte vlogga någon mer idag. Vi kanske hinner fixa jättelite någonting. Jag är skittörstig för jag sprang i skogen. Och jag gick långsamt med dem. I want a päron festis. Stök. Okej. Okej. Käften. Fan, jag måste börja fixa lite så att jag har någonting och typ, jag vet inte, döpa den här blogg till typ så här, fixa det i mitt hus. Vi sätter in tallrikar, för mamma kommer med massa tallrikar till mig. Jag måste tallrikar. Vad fan är det här? Ja, det var några muggar. Vad fan ska man ha dem då? Här. Oj. Oj. Fuck it all. Oj, fuck it all. Sådär! Okej, här är mjölkpaket. Brukar man slänga dem? Vad fan släng... Nej, jag bara lägger dem där. Ingen bryr sig. Så de här bunkarna, som jag köpte på Dollar Store. Jag tänkte typ såhär börja baka, för att nu när jag har ett kök så kan jag liksom... Men jag har ju kök innan också, men... Jag har en ugn och jag vet fan, det kan vara kul att baka. Så att... Vi lägger dem, fuck it all, här. Inte för ni såg någonting med dem. Allt detta godiset, ska vi... Fan, vad jobbigt. Kan man lägga det i frys? Nej, vänta, vi gör så här. Det här kan vara min hemliga godislåda. Här har vi lite saker som på Dollar Store. Jag tänker alla de här shampoo och balsamen och det. Gå in med i badrummet. Jag klarar inte av att köpa en normal tanken än, så jag köpte den här. Så, sen, fuck! Oh! Men, oh! Aj! Här är lite disk, för att det, jag har ingen diskmaskin så det får jag ta upp huset och diska sen. Titta, den här köpte jag på Dollar Store. Back off, den ska sätta på min dörr. Sen, och sen köpte den här också för den var emo. Så. Titta! Den här måste vi fan ställa någonstans, vi ställer den typ där. Jag köpte en kalender också för 2018 så att jag kan liksom, jag vet inte, jag håller koll på mitt liv för det är inte så jävla stabilt att mamma. Jag tänkte att, jag har de här kepsarna. Så jag tänkte att mamma satt upp såna här små typ korgar här. Jag kan typ lägga dem där. Vi sätter de här kepsarna liksom så här. Ja, inte för att ni ser någonting, men okej. Okay. Jättefint. Okej. Här är saker som jag ska såhär, göra en video på. Ja, och sen här är en massa såhär, typ trosor och BH och bikini och så jävla skit. Och de tänkte jag bära upp och ha i en låda, men de får fan inte plats i en låda. Fan, vad gör jag? Men, oh, fuck it all! De får stå där, jag pallar inte bry mig! Så!
Fuck you! Jag har bärt upp lite saker, typ allting som var där nere. Och så tänkte jag, alltså jag tänkte bara snabbt lägga in dig i de där jävla lådorna. För jag orkar inte bry mig. Och det är så jävla nice. Nära, den styr den där saken. Man kan liksom välja hur varmt man vill ha det. Så här, när man ska sova, typ man vill ha så här skitkallt när man ska, skitkallt när man ska sova. Och alltså det, jag älskar den. Du ska så här nice kunna bestämma temperaturen själv. Det kan man typ säga annars också, men jag fan. Här är lite disk jag måste bära ner sen. Jag orkar inte. Så det här då. Ska vi trycka ner i de där lådorna nu? Jag tänkte här på ha så här typ sminkförvaring typ ish. Åh, här är min skåpnyckel. Jättefint. Så, jättefint. Mitt smink, det får bara ligga där för att det kommer alltid hamna där så fort jag använder det. Så att det får fan vara där. Den här står där. Alltså förlåt att jag är skitstressad, men för jag måste åka om typ en halvtimme, tidigare en halvtimme. Och jag vill hinna förordna det här så jag kan liksom visa er typ överblicken av huset. Och sen måste jag hinna fixa mig lite till innan jag ska åka. Jag har fan inte sagt vart det jag ska, men jag ska på någon så här tjejforum. Vällingby. För de kontaktade mig och frågade om jag kunde komma dit så att... Jag har ändå inget liv så att... Vi sätter upp dem någon annan dag. Peruk, alltså jag har så här funderat på att börja använda så här peruker. Alltså typ, alltså bara använda peruker så här. Fatta vad vi smider. Man behöver liksom inte så här fixa sitt hår varje dag. Titta den här. Så här. Märker ni hur barnslig jag är? Det är verkligen helt sjukt, men jag alltså, fan det är kul. Den här tänkte jag ha, jag ska lägga typ så här godis här i. Så tänkte jag ha en stående. Mer smink, tack idag. Så. Okej. Okay. Bra att jag är försiktig. Pengar och typ tillhör kamera, säger vi. Alltså det här går jättebra, jag är fan klar. Fuck you, kartongen. Så, jättefint, fuck it all. Okej, alltså jag är obviously inte klar. Jag ska lägga ner fint i lådorna sen, jag vet fan. Men jag tänkte lite snabbt typ visa så ni får en typ överblick av hur det ser ut. Även om det inte är klart, okej? Okay? Och jag kommer göra en så här separat house tour och sånt också. Så att jag kommer inte visa så noga, men ja. Här står det en liten hylla. Där är lite kartonger som jag inte ska stå där. En här med stofflor. What the fuck? Någon nagelhylla, låda, ish. Soffan från Ikea. Bord från ju Ikea, jag vet inte fan. Tavlor från Desenio, liten stekig matta. Och sen här det där bordet, jättefint så. Kök. Godislåda. Dammsugare. Dörrmatta. Och, fuck it all. Liten stekig garderob. Och så här badrum. Fuck it all! De är överallt! Så, fuck you. Stek. Lite krokar. Och vi har satt upp sån här rullgardiner också så att jag kan... Så det blir mörkt för fan. Så att... Ja, sen på loftet ser det så här då. Ja, det är inte jättesmickrande men... Det är mysigt. Yay. Och hur mycket klockan nu? 16:49. Mamma frågar om jag vill åka klockan 5. Ja, det så jag ska byta om, lägga på lite smink, typ, jag vet inte, puder. Okej, jag är skitstressad just nu, men jag håller på att leta fram adressen för hon skrev det i mejlet, men jag... Fuck då. Jag suger. Jag måste ta en bild på det, för min mejl funkar inte på min mobil, det är skitjobbigt. Klockan är 2:05, vi ska åka till nu. Här är min outfit, den här tröjan ifrån Mad Lady. Sån här tumblerstrumpik som ni vet. Och ett par jeans ifrån Roomby. Okej, och jag tänker faktiskt inte ta med er. Ni bara, fuck! Eller yes! För att, fuck. Jag har fett svårt att så här, åka iväg på saker. Och jag tycker det är skitjobbigt att träffa människor och sånt. Så att det blev en jobbig om jag skulle gå runt och bära på en kamera och vlogga lite då och då. Så om jag bara lämnar hemma så behöver jag inte känna pressen på att jag måste vlogga så att... Ja. Fan, jag måste sätta på mig en Calvin Klein top också för att... Den här tröjan åker upp lite så här. Så det ska jag göra nu. Jag måste ha med deo också, fuck it all, jag skulle typ såhär berätta att göra det, fuck it all. Ah, whatever, vi ses när jag kommer hem. Om jag inte har somnat. Okej. Okay. See you later and wish me good luck. Okej, okay, just nu klockan ungefär 28 kanske. Och jag har precis kommit hem. From the thing. Och det var skittrevligt, alla var skittrevliga och det var superkul. I alla fall, jag tänkte avsluta den här vloggen för att nu ska jag gå och... Jag ska gå, fuck, ingen bryr sig. Jag ska äta. Och sen ska jag titta på fuskbyggarna.
Jag älskar fuskbyggarna. Fuskbyggen, det ska gå på TV4. Det är skitkul. Ni borde testa att titta på det. Jag ska se fram emot varje tisdag. Jag ska äntligen få titta på det. Ni får det så bra och så syns vi i nästa video. Okej? Hejdå, ha det bra, hejdå. You began to wonder why you came with